Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag, Tea Party är här. PGA-touren har släppt ett nytt schema för säsongen 2019-2020. Preliminärt i och för sig, men vi ska titta på det, analysera det, höra vad världstrean säger om det. Det ska pratas lite om livet i karantän hos olika golfprofiler och så blir det en spännande omgång i puttrouletten med Henrik Norlén, välkommen hit! Tack så hjärtligt! Vi återkommer till det sen. Ja, vi gör det. Hur går det med golfen? Nu är ju hemmabanan öppen. Jag gissar att det spelas golf. Ja, jag var nere i Skåne i 3,5 veckor och startade träningen och spelet där på Bjäre Golfklubb som jag är medlem i bland annat. Och sen spelade lite där nere och sen så öppnade Brohof och då åkte jag upp till Stockholm. Ja. När alla andra var förbjudna att åka ner från Stockholm till Skåne, då åkte jag upp. Hur har du fördelat spelet där mellan de två banorna som finns där? Jämnt faktiskt. Jag spelar båda. Man får fråga innan vilken som är i bra skick den dagen. Var det dressat och inte dressat och sådär. Så att man försöker, men det har varit helt fullt där ute. Det är fullt med folk. Ja. Det har varit, ja. Det här att klubbchefer säger att det finns ett nytt uttryck som är permittent golfare, märker du av det där? Det märker jag av. Okay. Men det är härligt, det är bra stämning där ute. Ja. Så det är skönt. Och vi kan inte göra så mycket på teatern just nu, jag ska egentligen börja repetera 5 maj, men det vet jag inte hur det blir. Nej. Det. Uppskjutet över hela golfsäsongen. Ja, kanske. Vi får se. Vi har en hemvändare i panelen idag, det är My Leander, välkommen hit. Tack så mycket. Varför säger jag så då? För att jag bor i Malmö. Ja. Och representerar PGA nu va? Nej, jag representerar fortfarande AIK. Som, ja, okay. Som vanligt. Ja. Men nu är jag medlem i PGA. Ja. Superbra. Helt fantastiskt där nere. Och där spelar man väl i shorts, gissar jag. Nästan t-shirt för 2 veckor sedan. Nästan. Men det blåser ju alltid. Mm. Alltså i Skåne. Det var någonting jag inte riktigt var beredd på. Hur är det för Södertälje-tjejen att komma till blåsigt Skåne då? Har du utvecklat i spelet någonting? Ja, jo, men det måste jag. Ja, absolut. Jag är inte van vid... Det kan ju vara verkligen crosswind. Du siktar långt ut i tjockruffen för att sen hamna på greenen. Ja. Herregud. Men du, jag såg här på sociala medier att du spelade slagmatta ett tag på PGA National. Hur var det? Det var första gången jag gjorde det. Ja. Jag gick in i shoppen och frågade om det var några konstigheter. Så här, jag ska gå ut 10 någonting. Och så sa jag, är det några konstigheter? Något jag behöver tänka på? Ja, du har väl slagmattan? Jag bara, vad är det? Alltså, jag spelar golf jättelänge. Jag har aldrig gjort det förut. Nej. Så man peggar ju upp ganska mycket. Och jag tycker det är lite läskigt när man står med hybriderna och de här lite spoons. Ja, du är ju en sån. Ja. Och jag är naturlig dråare. Ja. Och det är mycket drå med slagmatta för den peggas upp några centimeter. Ja. Mm. Men nu är det lugnt. Hybrider är ju lätt att bara vrida iväg ja. Också. Mm. Herregud, om när jag spelar PGA så på Lake så har de ett vatten där på 18. Mm. Just det. Ja. Och där var jag faktiskt. Mm. Ja. Slagmatta där är jobbigt. Ja. Ja. Vi har även en annan härlig person som ju är lite drabbad i det här med tortorkan får man säga. Peter Ramberg, välkommen hit. Så himla härlig just. Nej, men det är inte så härligt. Jag tänker på era kära sändningar här på Simon Golf med touren. Hur går snacket? Vet ni något som vi inte vet? Kan tyvärr inte säga något. Nej, vi vet ingenting. Vi vet inte mer än det som de har sagt och det som de har gått ut med egentligen. Men vi kämpar väl på med vårt där. Vi försöker väl hålla en lite glöd i det som är och visa rätt mycket repriser och sådär. Så att, ja, Mastersveckan. Som ja, den var ju lite kul så. Och jag tror den här veckan, idag, så visar lite från så här, Tiger Woods Memorial 2012. Och så, det kom lite godbitar då. Ja. Och så kom ju Teapart också då. Jag håller fanan lite grann. Ja. Du, jag tänkte på tal om det här när proffsen inte spelar med. Så jag vet ju att när det inte är spel för dig på Europatouren så har du mycket jobb ändå. Vad är det du gör för någonting? Ja, jag jobbar jättemycket just nu faktiskt. Det är inte någon nöd på mig på så sätt. Jag jobbar inom college-rekrytering. Så jag hjälper ungdomar som går gymnasiet just nu som ska ta sin utbildning i USA. Mm. Så det gjorde jag när jag... Ja, precis. Här har vi några... Här har vi några väldigt med stark svensk koppling i college. Mm. Och det är faktiskt ganska många som har frågor om college. Det är någon slags rolig tittardemografi-typ att gymnasieåldern är det ganska många som tittar sen
sen 2026 YouTube-generationen som inte gör ett skit. Så då, och sen började efter 26 igen. Hej alla som tittar. Ni är välkomna, ni också. Men vem kommer in på de här? För det här är storskolorna. Här har vi liksom Oklahoma State med som Linnea Johansson som var gäst här. Pernilla Lindberg och Alex med flera. Ja. Sun Devils, det var Anna Nordqvist, Lynn Grant går där nu. LSU Linnea Ström ja, som gjorde, satte segerputten för dem. LSU då för Madde Sagström bland annat. Och så Florida State och Frida Kinnold som slutat och Bea Wallin nu. Men vem kommer in på de här? Alltså hur kan du hjälpa? Eller, för du jobbar ju, det finns ju hur många som helst. Hur många finns det? Ungefär 1200 på båda sidor. Alltså på tjejsidan och killsidan. Alltså 1200 skolor som har golfprogram som är intressanta för en. Herre, ja, jag vet. Ja. Hur många divisioner är det? Det är, alltså, NCAA är en division. Det är ettan, tvåan, trean. Trean ger inte ut scholarship, golfscholarship. Sen finns det Naya också. Det är ingen division som så många har hört om. Naya, men det, nivåmässigt så är den lik division 2. Mm. Och det är inte, alltså jag jobbar med landslagsspelare och jag jobbar med spelare 85-90 snittscore. Så det är mycket snittscore som driver. Men hos tjejer är det verkligen, både hos tjejer och killar. Har du en satsning och vill ta den vidare och vill satsa 4 år så är USA en jättebra grej att göra. För du får ju en utbildning, jag fick en utbildning i produktdesign. Som jag älskade. Ditt intresse, mitt intresse, precis. Så jag gick till skolan och älskade att gå till skolan varje dag. Och sen så spelade jag golf 20 timmar i veckan. Mm. Och det är så för alla som gör det. Och att åka till USA. Så man kan få scholarship på golfen, på akademiskt. Och sen kan man få scholarship för att man är internationell också. Mm. Så att, bara för att du är europé. Mm. Och så samlar man ihop de här och sen så liksom får man ner hela kostnaden. Och sen så har man ju CSN som man kan ta lån. Så att just de här skolorna är ju jättesvåra att komma till. Verkligen landslagsspelare. Ja. Ja. Men man, det är många som tror att man måste vara landslagsspelare för att kunna göra det här. Men det här är inte så. Men, och för college är ju en väldig resa till förbättring om man är rätt person för att göra den satsningen. Gud, Så hur var det för dig? Jag är väl ett av de exemplen. Så jag åkte till USA med 78 i snittscore. Jag hade spelat juniorgolf. Du vet, jag hade väl snackat med landslaget lite, men jag var absolut ingen sån här landslagsmänniska. Kom dit med 78 och sen så jag kom in i ett tufft lag. De hade sagt att det var tufft här, så du måste steppa upp om du ska spela. Och det gjorde jag. Jag spelade alla tävlingar för mitt college. Ja. Så efter 4 år så hade jag 71,5 i snittscore. Så jag hade förbättrat 7 slag ungefär på 4 år. Och det är ju så. Alltså 20 timmar träning varje vecka. Du spelar tävling varannan vecka. Och sen blev jag upplockad av landslaget. Mm. Spela EM i landslaget, vi kom 3, sen spelade British Open, klarade katten. Och det här var liksom allt samma sommar. Så att det var... Men, och det är intressant det du säger, för jag vet Louise Ridderström sa ju också samma sak, UCLA är allt. Alltså det, hon lärde sig, och det finns nu många som, hon var ju en early bloomer, duktig redan. Gud ja, hon kom ju verkligen in på UCLA, jag hade aldrig kunnat gjort det. Nej. För att jag var inte där innan. Men sen när jag spelar i landslaget så spelar jag med Linnea Ström, Linnea Johansson. Ja. Nu ska vi se. Som är, har gått Filippa Mörk. Det är alla spelare, precis. De som har gått här. Och då sa jag det till Linnea att ni förstår inte att jag har tittat upp på er hela min uppväxt. Och de har ju spelat landslaget sedan de var 13. Ja, exakt. Och jag kom dit när jag var 22. Ja. Vem ska inte åka till college då? Mm. Vem som inte ska? Finns väl ingen som inte ska? Nej, men det är precis. Nej, men jag bara undrar om det är någon gång du känner att någon inte är klar. För ibland säger man att du ska nog vara hemma, spela Europatouren. Det beror på vilken satsning du vill ha. Ja. Alltså, om du är jätteskoltrött så kanske du inte... För det är ju 2 saker du måste göra. Du måste ju plugga och du måste spela golf. Vi måste ha lite driv liksom. Ja. Eller inte åka dit och löka. Det går. Nej. Det, alltså, men när vi jobbar, så jag jobbar för ett företag som heter CS USA. Ja. Så vi har kontor i Södertälje och vi jobbar med hela Norden. Men, och vi frågar ju alla liksom, vad vill du få ut av det här? Och då brukar jag fråga dem hur mycket de vill satsa på golfen om man lägger det procentuellt. Mm. Om du har 100%, vill du lägga 60% på golfen eller så att du känner att bara 30% då ska vara skola. För det finns liksom, jag sa ju, det finns många skolor. Mm. Så att man kan kombinera det där. Om du åker till Harvard så kan du tänka dig att Harvard har hög kvalitet på skolan. Mm. Så du kommer lägga mycket
tid på skolan. Du måste det. Ja. Du måste det. Mm. Och sen finns det ju andra så. Ja. Så att, ja. Men hur funkar scholarship? Kan man få liksom bara en del eller kan man fullt ut eller hur funkar det liksom? Ja, beroende på hur bra man är. Precis. Okay. Jag brukar väl säga att ju bättre du är i golf ju större scholarship kan du få, men skolan har en väldigt stor del i det. Så de som är duktiga i skolan och säga i svenska mått C och liksom bättre, där kan man få akademiska scholarship. Mm. Så att det är absolut inte så att jag ska säga alla som har ett intresse tycker jag ska kontakta egentligen kanske ett företag för att man kan få en uppfattning ganska snabbt. Mm. Och där kan man prata igenom. Och jag pratar med jättemånga. Mm. Även om de inte till slut åker till USA. Men jag pratar med dem bara för att jag vill att de ska ha chansen att veta. Cool. Ja, det låter ju så. För det kommer jag ihåg när jag själv spelade juniorgolf. För det här snittskårskravet lät så. Har du inte snittskår på 72 har du inte lönt att åka. Det var min sanning jag fick med mig. Så jaha, okej, det lät ju tufft. men om jag börjar summera ihop mina tävlingsronder då som jag tänkte så. Men nu är det liksom upp till 85 på båda. Ja. Man kan åka till 85-90 som tjej och 85 som hur gammal kille. Kan man vara? Ja, det är sånt. Och Peter Andrej lever korridorslivet på college. Ja, härligt. Oh, härligt. Frat night. Alltså, det finns någon komvuxgolf? Ja, det är det. Var är komvux? Var är komvuxligan? Fantastiskt. Ja, men intressant att höra. Vad kul att du har att göra med. Och vi har duktiga spelare i Sverige, eller? Ja, gud ja. Ja. Mm. I USA, alltså man vet att i USA, de är lite lata ibland. Så att när de får en svensk så älskar de det. För att en svensk är där och spelar golf måndag till söndag. Ja. Medan en amerikanare, om man känner amerikanare, jag som har varit på college, jag vet att amerikanare gärna åker hem till mamma och pappa och tvättar. Under lördag och söndag. Mm. Ja, ja. Det är liksom så de lever sitt liv. Ja, det har jag intervjuat någon coach. De säger work ethic. Mm. Det säger de alltid. Ja. Svenskar, då säger de work ethic. Ja, precis. Oh, ja. Ja, vi ska trumma vidare då till det här PGA-tour-schemat som vi nämnde i inledningen. Och så här ser det ut då nu att man hoppas på. Det skulle ju starta 21 maj på Colonial. Charles Schwab Challenge. Mm. Men... Mm. Är nu planerat som första tävling i juni och sen så är det då Harbortown, den som brukar vara veckan efter Augusta. Och fyra tävlingar ska spelas utan publik, alltså till och med Rocket Mortgage Classic i Detroit. Och sen så John Deere Classic, den som brukar vara veckan innan The Open, din favorit Henrik, är då första tävlingen med publik 9-12 juli. Ja. Vad tycker ni om att de kastar ut något och bara liksom... försöker. Varför tror ni de gör det? Ja, man undrar ju hur det gått, liksom, hur samtalen har gått där liksom, med de som blir utkastade tävlingarna. Men det måste ju ha med sponsorer att göra, tänker jag. Så är det. Men alla de här tävlingarna är ju sina egna företag. Vissa företag pallar inte och håller det levande. Liksom. Det beror på vilken kassa de har också. Ja. Och någon kan stå ut ett tag till och sådär. Men det här är ju väldigt preliminärt, skulle jag säga. Ja, det är klart det. Ja. Men alla bolagen vill ju överleva och liksom ha sin plats ändå och kanske få in en slant även den här säsongen. Så att, de vill väl komma igång och de måste väl också sätta något mål. Det kan inte bara vara blankt hela tiden. De måste sätta ett mål att tidigast då skulle kunna hända och annars får vi skjuta lite till så. Så man tänker plan B, plan C, plan D på det här också, men det jag menar, det värsta är ju alltid ovissheten. Är det bättre att lägga ut det sånt här? Bara, så här har ni det och så får de ändra igen. Är det bättre eller ska de hålla tyst? Det som är skönt för spelarna är ju att de har ett preliminär datum där de behöver vara i toppform. Ja. Alltså för mig, jag vet inte riktigt när jag behöver vara i toppform just nu för att det sägs saker, men vi vet inte riktigt. Men... Ja. Nej, men, och blir det så här då, om man är PGA-tour-spelare så om man vet att jag brukar aldrig spela Harbortown så att du kan jag vänta till hoppa på lite senare. Nej, men... Intressant är du säger också om sponsor som RBC som har för Canadian Open inställd och en till. Då måste du välja en av dem. Ja, precis. Att de vågar liksom inte... Nej, men det finns så många frågetecken kring detta. Dels finns ju då alltså hela ekonomin för alla. De ska, hur ska man dra runt det här då? Spelarna måste ju veta när och sådär. Men sen så finns det ju all logistik. Spelet i sig är ju inte problemet, för det går ju att spela. Men det är ju logistiken som är problemet. De spelarna som just nu är i Europa, de 30 precis. Stycken, Tommy Fleetwood, de som är hemma i Storbritannien, får gå ut en timme om dagen. Hur, ska de komma, kommer de in? Ska de ha två veckors karantän? Alla caddies som är här över, ska de komma över?
de som kommer dit, ska de då testas innan de får komma in på området? Ja. Jo, det var väl var ska de bo någonstans? Ja. Det var väl en prat nu med 1 miljon tester va? Idag va? På förmiddagen. Ja. Och det blir så det är 600 till 700 människor som de måste testa varje dag som är på området. Och det blir testa spelarna varje dag då? Inte... Ja, det är ju vad jag hörde i morse från lite källor då när det gäller PGA-touren. Och, men att om de ska dra igång så ska de verkligen göra med testning. Men problemet blir ju då det här, som du säger, inreseförbud och allt sånt där. Det blir inte för alla det här. De kan ju lika gärna... Och det är väl en sponsorgrej, men de skulle ju kunna göra det här som du pratade om i någon annan sport. Var det baseballen? Att man kör allt i Arizona? Att man bara tar ett ställe? Och... eller det är Florida eller Arizona. Ja. Ja, men man bara tar och karantänar in någonstans och kör 4 veckor där. Men det går ju inte riktigt kanske med... Och all världsrankingpoäng, Ryder Cup-poäng och allting du ska gå till. Jag fattar inte det heller. Nej, men världsranking kan ju inte starta om inte Europatouren startar. Exakt. Nej. Alltså så kan de inte göra. Då får de ha liksom FedEx Cup, får de köra på då, så får de andra vänta. Ja, exakt. Ja. Alltså jag har väl en liten känning att det kommer skjutas på det här senare och till slut kommer det vara, vet ni vad, alla sparar sina poäng tills nästa år. 2020 bara typ försvann. Ja, men jag tror att det blir jag pratade om det för några veckor sedan. Att det blir en 19-21 säsong. Ja, att man liksom 20 varit förlorat då, så vi fick... Att typ alla folk som är på medical och sånt där, gäller den, eller vad är det nästa säsong som gäller? Alltså, om den bara stryks så... Och folk som har vunnit en tävling förra året som har då 2 års spelrätt, gäller det här året eller har de 2 år till? Ja. Alltså, det finns ju 18-19 kategorier med A, B, C, D, E på alla också. Ja. Det kommer ju bli ännu fler kategorier nu. Ja, ja. Exakt. Att hålla koll på. Rörigt. Ja, väldigt rörigt. Corona-kategorin finns det. Nej, och de som spelar Corn Ferry, de kommer inte ha en chans. De kommer inte, nej, de kommer inte. De kommer inte gå upp. De får vänta 1 år till. Ja. Det finns ingen chans att komma upp. Ja. Alltså, om de nu löser logistiken och när det kommer igång så vi får en PGA-säsong så kommer ingen vara lyckligare än jag. Alltså, nej, såklart. Såklart. Men man måste ju ha respekt för att det kan bli... Det ser tufft ut på många sätt. Och så inga reklam. Alltså det kommer ju inte vara några läktare första 4 tävlingarna. Nej. Ja, men då kommer de bara reklamskylta för att de kommer vilja ha reklam. Självklart. Alltså då får det liksom, det kommer se knasigt. Ja. Det kommer se ut alltså. Men hellre att de spelar. Ja. Inte spelar. Jag tror inte spelarna kommer påverka så mycket. Nej. För det är ju bara en topp 25 bäst rankade som har publik på en regulär tävling. Ja, liksom. Resten är det, sen är det ju tomt liksom. Så hör man någon stå där, någon familj med den. Så tätt är det ju inte på en vanlig PGA-tävling, så spelarna kommer nog inte påverka så mycket. Nej. Det är ju känslan och så. Mm. Det är en perfekt övergång här. Världstrean Brooks Koepka var i den amerikanska podcasten PMT och pratade just om det här med spel utan publik. Vi lyssnar på vad han sa här. What is going to happen though with the, like without fans? Will you notice it at all or is it going to be just kind of business as usual? Yeah, it's going to be weird. I think we live off the fans and plus every once in a while, we just hit some foul balls, and the fans kind of help you find it. It's true. I mean, guys are going to lose balls because of that. I mean, the energy that the fans bring is so – that's what we all live for. We all strive for. It's going to be so weird. I mean, that's what you want to play, coming down the stretch and have everybody, like, cheering for you. And then imagine this, like, you sink the putt on the last hole, and no one's clapping. Yeah. You're just there by yourself and you're like, yes, you and your caddy and just silence. Jag ska påminna honom när han sänkte birdieputten på Erin Hills när jag träffade honom nästa gång, för det var inte mycket känslor då på US Open. Nej, men det är intressant, för det du sa här att det är 25 spelare som har publik. Han säger här, vi slår en foul ball ibland och det är skönt att publiken som hittar den åt oss. Ja, men han är ändå de som har publik. Jo, men det är väl lite... Det är Adam Schenk, ingen som kollar på ändå. Alltså, det är ju inte... Det blir de rättvisaste tävlingarna någonsin, de här första 4 då. Och inget upptrampat. Nej, precis. Det blir rufft på riktigt. Alltså, det bästa med att spela, det är han som man säger med foul balls. Alltså, när jag spelar med publik och så slår man en som är lite mot tjockruffen. Ja. Och sen så beroende på hur nära publiken står, alltså en normal sommar, så vet man, ju närmare de står, ju sämre är läget. Ja. Om alla står liksom så här, oj, vad,
ja just det, där ligger den. Då ja. Vet man att den är ganska dålig. Men förstår folk liksom en ring, där är den liksom, ja, då så, vet man att den ligger så, bra, för de ja. Ser ju bollen. Ja, just det, ja, det, så det. Man kan se det redan från 10. Hur stort de har. Om det är en stor cirkel, då vet man att bollen ligger bra, för de ser den. Ja, och den, men den här om står liksom ja. Så här, då är den inte bra. Är det verkligen en boll? Det är så. Det är jättebra, den spaningen. Men ja. Du som slår rätt så rakt också, när du väl tappar ut ruffen så blir det väl inte i det upptrampade, det är alltid det tjockaste ruffen då. Man ska väl slå ännu snöare, eller hur? Ja, det beror på vem man frågar såklart. Ja. Ja. Men gud, det var en bra spaning. Mm. Jobbigt. Underbart. Ja, oh. Nej, det är klart det blir annorlunda. Det blir ju om de inte har publik, de som är vana med det. Ja. Men ja. Det de sa också med all den här testningen, om de nu startar turen, det, de kommer ju sätta då spelare och caddies i karantän 14 dagar om de åker dit. Så det är jobbigt om man, ja, men jag ska spela mig i form till min favorittävling nästa vecka, ja. Så får man sitta 2 veckor. Så det blir mycket sånt där att tänka på. Ja. Men såklart hellre att de spelar utan publik än inga tävlingar alls. Ja. Det är ingenting som säger att golf måste ha publik. Nej, det är ju en bra tv-sport ju. Mm. Ja, det är det. Ja, det är verkligen en tv-sport. Mm. Och jag tänker, för dig som broadcaster så får du gärna komma igång på tv. Ja. Gud, vilka tittarsiffror de ska ha. Vi behöver något nu. Ja, men lite så. Ja. Men nästa säsong då? Med 6 majors, minst. Ja, det blir helt underbart. Minst. Vad händer om det är någon som vinner alla 3 majorsna i år och räknas det som en grand slam? Ja, oklart. Det kan du inte göra. Nej, jag vet inte. Nej, det kan du inte göra. Du fattar sig. Ja. Man vinner 5 nästa år. Vad heter det? Mini Grand Slam. Det kommer inte vara 2 Open nästa år, eller? Nej, det kommer det inte vara. Det är en bra karantänlook på Koepka också, tycker jag. Lite. Vilken sport lider mest av att inte ha publik? Oj. Golfen klarar sig ju rätt bra. Är det inte typ fotboll och American football? För sig, de spelar ju klart. Det gjorde de ju. Men typ ishockey är sådana som, där folk verkligen gillar det här. Att trycket, ja. Ja. Alla sådana arenaidrotter är ju. Är det ingen sport där publiken är med och påverkar på något sätt? Nej. Det är det inte, va? Nej. De bara hejar. De bara hejar. Och buar. Mm. Ja, det finns ju något i amerikansk fotboll där ju, när de inte har bollen så skriker hemmapubliken så mycket så de inte ska höra där inne igen. Men det är ju det är väl någonting. Mm. Men i karantäntider så blir folk ganska uttråkade, och en som har blivit väldigt uttråkad är trickslagsartisten Coach Rusty, som har bestämt sig för att göra ett nytt trickslag varje dag och lägga ut på sociala medier. Och i veckan så gjorde han, enligt mig, sitt hittills bästa. Vi kollar på det här. Ja, vi tar det en gång till. Ni måste bara hänga med här. Vi kan rulla det. Måste. Yeah! Oh my god! Jag undrar om det är han. Vem är det som gör tricket? Är det han blåser? Ja, men kan ni tänka tiden på det här? Först måste vi reda ut hur blåser vi koppen så att den flyttar och sen den ska stå upp. Ja, den får inte välta. Nej, det går det. Måste ha tillräckligt mycket vatten. Sen säger han ju så att han kan förmodligen lägga den rätt på samma ställe på bardisken. Men alltså så länge de måste hålla på. Ja. Vilket man märker på reaktionen också. Ja. Ja. Det är han som blåser ju rätt trött liksom. Fast som, han kommer göra. Ja. Han är mest på. Fast det är inte så lätt att slå den där chippen så där precis. Nej, men han är ju så skicklig. Jag vet inte om jag har sett honom. Han gör ju hur mycket som helst. Men nu är man så van vid att han står på en balansbräda och slår den bakom ryggen ner i en kopp och sånt där. Så att då blir liksom det här när en fön kommer in. Då har man verkligen varit i karantän länge. Ja. Bra fantasi då. Ja, det tycker jag. Två till som är uttråkade over there är Pernilla Lindberg med sin Daniel och Madeleine Sagström med sin Jack. De har nu ett par challenge. Ni har ni sett på sociala medier, va? Mm-hmm. 6 puttar. Har ni sett den här puttmattan i Sverige med ett stort och ett litet hål? Mm. Nej. Nej. Så jäkla bra ju. Ja. Faktiskt aldrig. För de gör är att de slår 2 puttar från, till stora hålet. Mm. Och 1 putt till lilla hålet. Och så byter de. Så det är 6 puttar per par då. Mm. Och sen så har de kört nu i 4 dagar. Det står ju, kan man läsa innan till. Och det står 22 och 24, så det är helt lika nu. Det här är det alltså mest spännande golfen vi har just nu. Bra grej. Men också stor cred till Madde och Jack som ju har väldigt kreativa liksom,
inför här på dag 4 då så sa Jack att det är något som känns fel, knäppte Madde med fingrarna så bytte de kläder, typisk TikTok-grej. Snyggt. Fast Madde är ju klockren på Instagram, eller både Pernilla och Madde, de är ju jätteroliga, följer dem och de gör det roligt liksom. Och, men man märker ju också, de är ju verkligen, de står och slår bollar i nät i garaget och alltså det är verkligen tråkigt alltså. Ja, de börjar väl barnen som öppnar där nere. Vad sa du? Det är väl barnen som öppnar där nere. Ja, Madde är ju utomhus som tränare har sett också. Så. Men Madde har ju lärt honom svenska nu. Det är en av de sakerna de gör, vet jag. På sociala medier, precis. Hon försöker få honom att prata svenska. Och fika, det är också viktigt att ha sett på hennes Instagram. Ja, men det är ju det viktigaste vi har. Vi jämförde ju Max Homa med sitt nät. Stod och slog lite lugna järnsjur med en hund som sprang efter. Ja. Med Bryson DeChambeau som stod och bara... Det är verkligen hela spektrat av tourspelarnas på något vis. Man ser lite också de har gjort av med sina pengar också. En del har ju golfbanor på bakgården, någon nät bara. Ja, man ser, och Norén han har garaget och en kudde han har satt upp. Lakan. Vi har vår egen putting challenge här i... I teaparty också, eller hur Henrik? Putt-rouletten. Det är dags för din omgång. Gud vad spännande. Ja, det är spännande. Det är så spännande att jag tycker vi säger ingenting utan vi bara kollar på det rakt av här. Då är vi här igen med putt-rouletten. Ni kan drillen vid det här laget. 10 puttar har panelisten på sig och 70 poäng är max. Putt-rouletten med Henrik Norlén. Yep. Hur känns det? Spännande. Ja, har du någon taktik? Ja, jag har två taktiker. Jag får se vilken det blir. Okej. Okay. Jag börjar med en. Mycket spännande. Du har 10 puttar på dig. Vad har du någon målbild poängmässigt? Är det du som ska ta 70? Det var snitta 4,5. Okej, okay, bra poäng. Han går på ledning. Då kollar vi. Lycka till. Sikningarna. Nu fick han tyst på Hallberg. 6 poäng direkt. Just det, Patrick Reed som du gillar. Min favorit. Patrick Reed. Ja. Han prickar hålet och får en sexa som genom ett under. Nej. Det är lite slump. Ett snitt där över 4,5. Ja, det var målet. Ja, han har hittat det. Han har knäckt koden. Ja, han har ju fått in något så fruktansvärt. Nu ska inte vara att han stängt med tjänstebroder här. Ja. Men jag har inte bråttom. Vi får kolla hur alla gör. Ja. Sjunde putten nu. Just att han letar sig över varje gång. Nej, han får lös. Du kände det. Nej. Oh, det är det som är risken. Det är sprinklerlock alltså. Där kom den. Vad ska jag droppa någonstans? Nej, det är noll. Ja, det här är förnedrande, jag vet. Det var 10:e du. Var det? Avsluta med ett streck, som man säger. På 18:e i vattnet. Det är det här när man ligger för sänkning, va? Ja, och så kommer det. Men väldigt bra poäng då, Henrik. Hur tror du det här kommer att göra? Nej, jag vet inte. Den här sista riten skulle ta en säker trea där. Ja. Vi får se hur långt det räcker tillbaka till studion. Här har vi leaderboarden. Säg inte att den där sista... Ja, eller vi får se. Kan du hålla den? Ja. Så där ska vi se. Henrik Norlén har vi på en skylt här. Mm. Det är så bra när jag ska mjölka där. Orkar inte. Du fick... Det gick ju bra för dig. Många sexor. Hade knäckt koden. Du fick 40... Vilken dålig penna det var då. 43 poäng! Nej! 4 på sista och du vinner hela skiten! Nej. Vad är det för choke, Henke? Ja,
Det var ju otroligt. Men den tar ju listen. Den tar ju listen där. Ja, men det är, det är så typiskt. Där har vi då. Det är någon kvar tror jag. Men Bosson, Leder, Gusten, Rickard, Henrik, Mats Hallberg, Mattias. Jag vill bara ta de här proffsen. Vinner ju inte denna gången heller den här typen. Alltså, vi måste ha möte på Simons. Så här kan vi inte ha det. Jag går inte. Nej. Bosson leder. Det är ju otroligt. Ja, det är han som byter grepp varje putt. Han är usel på putta. Ja. Mm. Men han, han ser ut att vinna puttrouletten här. Ja. Men det där är ju... Det är det. Den tog en list, va? Ja, hoppa. Sprinklerlock. Det kändes ändå som du hade knäckt det. Liksom. Jag hade knäckt det, men det var sista som vanligt. Alltså. Ja. Det är för jävligt. Då som vanligt. Att jag blir alltid chockad, alltid. Alltid börjar kolla på 17. Oj. Ja, exakt. Ja, men 35 poäng. Det värsta är en toa nu bara. Ja. Det värsta är när någon annan säger hur man ligger till med poängen. Ja. Det hade jag alltid problem med. Oj, kolla här. Du är på väg mot sänkning. Ja, typiskt mamma liksom. Det gjorde min tränare en gång i DM i Skåne. Att, fortsätter du så här så spelar de segern. Det var kanske ett test. Jag vet inte. Alltså du... Men det kommer någon ny omgång på det här sen? Ja, men det gör det ju. Det är väl bara så här, och alla våra tankar till gänget på golfbanan. De är ju, har ju jobbigt, krogbranschen. Och framförallt en krog där man här tar en putter och går. Och, alltså, du vet. De har ju svårt att ha öppet nu. Så att när de är tillbaka är vi tillbaka. Vi kan ju ta med våra egna grejer och köra. Kan vi också ja. Ja, men... ja, han är sjukt sugen. Ja, men jag missar ju den här. Ja, vet. Ja, det kommer fler tåg. Ja, Henrik, vill du... Nej, jag måste ha revansch. Fruktansvärt. Får det igen. Ja. Ja. Vad roligt det här med droppen. För jag spelade årets första runda på Bryhoff ihop med Henke. Ja. Så håller de på att plantera en massa träd där på, vad är det, femman och nian var på Castle Course. Ja, mellan dem och lite överallt. För att liksom få den här engelska känslan på Castle Course. Alltså. Så där är ju Mark under arbete med spelförbud och Henke slår ut en drive där så han ska droppa. Och så gör han så här, fan håller du på med, säger jag. Fan knädroppar, jag hade glömt bort. Ja, du körde den på plan. Nej, han körde den. Och jag bara så, vad gör du för droppa? Vad håller du på med? Jag var på nära själv. Ja, du har glömt bort att det var... Ja, du körde den här. Han skulle pikta mig. Nej, men jag skulle pikta honom. Var han som droppade? Så jag bara, fan vad gör du? Ja, men nu kommer jag ihåg det. Men jag skojar att det blev ett halvår och sen bara helt. Det är dags för mitt lilla favoritsegment här i Tea Party Top 3. Där panelen ska lista lite härliga grejer under en given rubrik. Men tricket är att man inte får välja samma. Och det är lite nu, den här är svår, förlåt kära panel, men var har lite fantasi nu. Och det är, det är som överraskat med min säsongsinledning 2020. Om ni tänker lite brett så kan man ju göra annat av det här också. Peter Hamberg har inte spelat mycket golf, vet jag. Så. Nej, ett par gånger. Ja, men det som överraskade mig var ju att jag klarade mig så bra med mycket kläder. Ja, du har det här hade vi uppe för ett par veckor. Jag hade många lager och sådana vindtröja. Och jag hatar ju det där, att man är van att kunna svinga och så. Ja. Men jag svingade jätteskönt, tyckte jag. Ja, men så kom jag på sen... Det är för att man är gubbe nu, man har inte samma uppfinning längre. Man behöver det räcker, det stoppar nästan bra. Det var det som var... Ja just det är som den här med handduken automatiskt. Jag tyckte det kändes väldigt bra där, men så kom jag på sig att vilken gubbe du är nu. Alltså, då är så... Bra spel med mycket kläder, tycker jag. För det kan jag förstå, det är ju ett hjärnspöke för många. Och nu har jag den där understället igen. Nu kommer jag inte spela. Och regnjacka. Jag tycker västen. Så här, när man får väst och tjockträ och regnjacka. Ja, det blir lite mycket. Vad är din första då, Mi? Har du någon? Jag hade ju Europatourkval i början av året. Så jag hade liksom aldrig riktigt en sån här säsongstart. För jag på något sätt slutade spela golf i oktober någonstans. Och så låg det lite på hyllan. Och sen så var i toppform i januari, så det känns liksom aldrig som att jag har tagit säsongstart. Det har varit något vilande. Ja, men du tänker alldeles för professionellt på det. Du har ändå gått omkring med slagmattan på PGA. Ja, precis. Slagmattan är faktiskt en av dem jag har tänkt på. Ja. För att det är faktiskt första gången jag har gjort spelat med slagmatta. Och jag fattade liksom inte riktigt vad det var. Det var en överraskning. Det var en jäkla överraskning. Och alla andra visste vad det var. Ja. Och jag har kompisar som säger liksom, My, du är alldeles för mycket proffsgolf för det här. Ja. Liksom, det här är vanliga människor som nu spelar golf. Ja, men det här är vintergolfen. Liksom. Precis, vintergolfarna som går runt med slag. Det är och jag bara visste inte det.
Ja. Jag visste inte det alls. Okej. Okay. Henrik då, du hade ju 36 poäng när vi spelade inlett säsongen bra ju. Du, det hade jag ju. Ja, så du har väl lite... Det var överraskande. Om något. Ja. Det kan vara som nummer en. Ja, okay. Att jag hade 36 poäng en gång så här tidigt på säsongen. Ja. Det är så... Brukar du vara en slow starter? Nej, jag brukar faktiskt vara ganska bra i början. Sen, ja. Sen så började det krascha och den kraschen har börjat komma redan. Nej. Oh. Nej. Men så är det. Men jag är ganska överraskad att jag har puttat bra i år. Det brukar jag inte göra tidigt, men det är ganska överraskande att jag faktiskt hittat puttningen ganska tidigt. Ja. Så vi får se när den slutar fungera. Ja, precis. Ja, det kommer den göra. Det ska bli jättespännande. Det finns inga på sprinklarlock på grinen. Nej, det kanske var den tävlingen som gjorde att jag, ja. Att jag kom igång med puttning. Exakt. Tog du med dig putten från... Nej. Nej, tyvärr, men jag var lite sugen. Alltså, så torigt om man hade kommit med en sån här ute på gräs, sån här liten bladputter. Mm. Men är det lättare att putta på våren än när det är högsäsong? Alltså med hastigheten, är det lättare när det är trögt? Eller? Jag tycker det är lättare när det är ganska snabbt. Mm-hmm. Jag vet inte, men för min jag del... Jag har så dåligt stroke så jag tror att jag gynnas av att inte behöva slå till den så hårt. Men ganska, jag har den forna duktiga spelarens känsla för att läsa greener och så. Så att, men så därför får det gärna gå snabbt. Mm. För min del. Jag tycker greenläsning är lättare när det är långsamt. Jaha. Men bara för att man inte behöver hålla ut saker och ting i nedförsbacken så kan du bara... Ja, det är inte så den mycket. Kommer komma. Men... Ja, det är lite ojämnare på våren, tycker jag. Så att det är skönt att man inte behöver... Du behöver inte svinga så långt, för att det är oftast där det händer massa saker. Ja, helt sant. Så oklart vad som är lättast. Oh, ja, ja, och din andra då, så blir rättvist här, för du var ju tredje ut här. Nej, men jag har alltid... Nu har det inte min golf att göra, men jag har alltid varit... tänkt tanken på hur jag skulle reagera som människa om det inte var någon golf på tv. Mm, den fick du nu, ja. Och nu vet jag det. Ja. Och jag lever fortfarande. Alltså att jag ändå kan överleva. Ja, att det går. Ja. Jag är väldigt förvånad alltså, varje dag. Att jag kan klara en hel vecka utan att titta på livegolf. Ja. Det är liksom du binchar ju. När de sätter igång Richard Groups, då är du där. Jag tittar på allt. Ja. Och jag förstår inte hur att jag klarar mig utan det riktigt. Det är väldigt bra. Vi lär oss mycket om oss själva under den tid av krisen. Mysammare. Jag har tänkt lite på det här. Det här är jättetufft. Det här topp tre. Men jag, inför min första tävling då i januari, så var jag orolig för reglerna. De här liksom droppade. Ja. Och jag undrade liksom när vi skulle ha det här regelmötet. Typ. Ja. När ska vi gå igenom reglerna igen då? För jag är inte riktigt redo. Ja. Det var typ min känsla. Ja, för det är ändå spelarens ansvar. Mm. Ja, absolut. Mm. Det handlar inte om droppen, utan det handlar om de här små... att droppa inga konstigheter, man måste bara komma ihåg det. Mm. Men det handlar om de här små sakerna som man bara touchar den nya flagglinjen menar du? Sådana där saker. Ja. Man hamnar i något läge där man vet att de har gjort någon ny regel. Mm. Låt säga, det är något så här... Att plocka bort stenar ur bunker. Det svåraste är att ta fördel av det man får ta fördel av. Precis, det måste jag vill ta fördel av det. Jag vill ta fördel av det, för jag är professionell golfare. Mm. Men, och sen så vet man så här, jag har ju hört någonstans att vi har gjort det här, men jag är inte riktigt säker på om man ska göra det. Och det är så fult. Och det var fel förr, så att det vågar man. Nej, gud nej. Så det var en överraskning som jag fick liksom i januari, när man bara... Jag visste inte riktigt. Ja. Så här, halvvägs. Jag tycker ni är jätteduktiga, den här svåra rubriken. Jättebra. Och nu ska du få ta två då för att avsluta din. Jag har gått ett varv som sagt var. Men jag överraskade mig. Jag är väldigt traditionell och gillar det gamla. Mm. Så här ska det alltid vara. Och liksom så. Du vet, med kläder. Och men en grej jag upptäckte var ändå... att det var helt okej att putta med flaggan i hela tiden. Mm. Ja. Även på de här korta. För nu var du tvungen också. Ja, men det är inte, man vill inte. Så det funkade ganska bra. Jag sket ju det till slut. Ja. Innan var jag med flaggan och det ska vara. Jag vill också vara proffs. Fast man, så. Mm. Men det funkade hur bra som helst. Så det vill bara köra på det. Ja. Det var överraskande. Ja. Att jag var lite modern. Jag tänkte. Ja. Och det sista på listan. Ja, men jag har ändå är det kläderna då. Ja. För jag tycker inte man ska jumpa dojor. Mm. På golfbanan. Men nu finns ju nästan vad jumpa då. Och nu hade jag Footjoy jumpa fina sköna. Och de var ju jättesköna. Ja. Det funkar också bra.
Så nu kommer jag nog ha mer gympaskor ändå. Mm. Du menar alltså golfskor som golfskor. Lite mer... Ja, jag vill ju ha det klassik och det ska vara så här. Stålspikar. Det var ju en softspike. Men lite, nu är det... Det börjar tippa även för honom. Börjar tippa lite nu på skorna. Liksom, men ni som är stora tipparterfans vet ju att jag tar ju alltid med någon som klär sig lite galet när Peter Holmberg är med i Fridolf och Plikt. Ja, men det ska ju vara... Får jag bara fråga en sak? Nacka GK då, där premiär begicks, har blivit lite renoverad och sådär, eller? Hur är den? Ja, men de kämpar på där. Banan är ju väldigt underskattad, ska man säga. Den har ju, det är ju en gammal skogsbana och de har några hål som är lite, vad är det här för konstigt så. Men de jobbar på att bygga om några. De har börjat göra det också. Så till nästa år ska de göra om ettan upp där och ett nytt korthål och sådär. Men den är alltid i gott skick. Jonas där, som fyller år förresten. Grattis Jonas. Ja, grattis för födelsen. Han är jätteduktig och jätteengagerad. Så att, den är verkligen underskattad banan. Och de bygger om och ändrar och försöker med de resurser de har se till så att den får bort. Engagemang är ju allt. Alltså. Verkligen. Alltså, och sen är jag där och gnäller hela tiden. Vi måste ni flytta tid på nian till vänster. Så Engagemang och Peter Holm. Så att man testar Nacka. Ja, det är inte alls dumt. Faktiskt aldrig spelat. Ja, My, avsluta sin lista. Ja, eller hur, så snabbt. Då måste jag nog säga, jag som sagt flyttade till Malmö i somras, mitt under sommaren förra året. Och har nu spelat upp på PGA, slutet av sommaren och nu börjar det där. Och Malmö vår. Ja. Halleluja, eller hur? Ja, det är fantastiskt. Malmö vår, precis. Jag har inte varit med om den här innan. Du tappar så många veckor här uppe. Men är det liksom att den är tidigare eller att det är en annan typ av vår? Nej, men den är tidig. Och varm. Och jag har inglasad balkong där jag bor just nu. Så jag har suttit i shorts i några veckor när jag sitter och käkar frukost. Nej, men den är solig och det är varmt utom blåsten såklart. Mm. Det är alltid blåst. Ja. Alltid, vare sig man vill eller inte. Men vår i Skåne är toppen. Så att om det inte hade varit corona så hade jag rekommenderat fler att åka ner. Ja, nu är det svårt att åka. Men, och det är inte alltid slagmatta utan det är ofta mycket vanlig golf i Skåne. Nej då. Ja, precis. Absolut. Ja, härligt. Henrik. Ja, jag är väldigt förvånad att jag inte köpt någon ny klubba i år. En. Nej, men det brukar alltid komma ner något nytt. Jag kan bara höra, jag har ju samma klubb exakt som jag hade förra året. Ja, men nu på väg in i dippen nu va? Ja, nu kommer. Ja, det är det jag menar. Jag har spelat lite för bra. Nu kommer det och nu börjar jag titta på nya wedgar. Ja. Det får se. Ja. Det drar inte. Det är ju det, wedgarna. Det är det som är felet. Ja, men det är ju så roligt att köpa. Jag tror att senast jag var här och satt i samma panel som dig, då snackade vi om en ny driver. Eller ja, men den här köpte jag förra. Då köpte jag en ny driver förra året. Ja, men nu har jag inte köpt någonting nytt. Det är jättekonstigt. Jättemärkligt. Men, Har de kommit än alla de här vi testar i nya grejer-tidningarna? Ja, jag har missat det bara då. Ja, men det är också lite svårt för många av de här företagen har ju sina fabriker eller, där de sätter ihop i England och där är ju stängt. Så att det, men jag tror det finns golfklubbar att köpa i Sverige, men det är nog... Jag tror att det säljs väldigt mycket klubbor i och med att det spelas väldigt mycket golf. Ja, men jag vet många som väntar på att klubbor ska komma och leverera det som de har beställt för länge sedan. Jag har kartong i London också. Du har en i London. Jag drog mina i höstas, mina nya. Ja, smart av det. Ja, så det var riktigt bra. Men det är wedgar man ska ha nya förstås. Ja, hur ofta ska man byta wedgar? Ni är materialare, jag spelar med det. Ah, okay. Bara älskar det. Men vi är för dåliga. Måste göra någonting. Det är snackisen hos er. Sju år gamla ping-järn eller någonting. Ja, precis. Ping-aj. Härligt, vi går vidare till ett annat favoritinslag. Vi bara river av nu här. Det är dags för det här nu. Risa eller rosa, olika golfföreteelser. Och vi ska ta en nu här. Vi har pratat lite coronatider. Och jag är faktiskt ett litet fan. Vi har det så på hemmaklubben just nu. Det är inga krattor i bunkrarna. Jag vet att det är krattor på Bryhof. Men det gör ju att jag tycker att vi går tillbaka till ursprunget. Att bunkern verkligen blir ett hinder. Mm. Det är liksom inte en garanterad upp och i för det är väl krattat. Men vad säger panelen? Gillar ni kratt? Lösa bunkrar, fridropp eller plikt, Peter? Ja, men alltså, det är inga får i dock. Det är väl enda som... Alltså, från förr var det får. Och i Skottland kan det ligga får i. Mm. Ja. Mm. Men det ska vara fint. Mm. Mm. Det ska inte ligga i en skoavtryck, alltså. Nej.
Nej, nej, plikt. Ja, plikt. Ja, jag håller med i det spåret. Ja. Är det du som har tagit den här bilden? Nej. Nej, det är okej. Okay. Ja, men jag tänkte, nej, jag gillar inte. Mm. Jag gillar också när jag får göra rent efter, liksom, när man själv har varit där och gjort stökigt. Hur? Liksom. Eller hur? Ja, mm. Inte just att jag hamnar någon annans fotspår, för de brukar vara ganska fina. Men just när jag själv har varit där och grävt, liksom. Men är det för att du tycker att det blev lite bättre när du klev i? För så känner jag, jag har samma känsla med grin. Och jag lagar alltid lite fler nedslagsmärken än vad vi själva har gjort i bollen. Och sådär, så känner jag sen att när sköld har gått förbi, då är grinen lite bättre. Är det så du känner i bunken? Det är precis så. Jag förstår. Plikt, överens här. Plikt. Ja, men gör om det till en waste area, då är det fine. Men inte om det är en bunker. Då ska det krattas. Jag tänker du är waste area van, men lustigt nog, du var ju faktiskt in häl när vi spelade. Ja, det var jag verkligen alltså. Ja. Men då är det ju så liksom. Ja, då ska man waste. Köra så här med skon lite, som det ser ut, titta på proffsen och lite med så himla skickliga, bara för lilla ytan så. Ja. Så kommer någon att kratta efter sig i alla fall. Och vi har ju dålig balans och så grejer. Jo, och sen så också, den tänkte jag inte riktigt på här. För det har varit rätt välsädat i bunkrarna när jag har varit där. Och det kanske att de som är ute tidigt kommer upp på en bunker. Men tänker lite längre in på säsongen så är det de som hackar där 10 slag. Och de kommer ju inte vara så duktiga med oss. Jag spelade, det var någon bunker som jag ute och spelade som inte hade någon kratta i. Och då frågade han, vi spelade match. Och då sa jag, ja men den är inte krattad, det ska vara en bunker här. Kan jag lyfta den? För det är lätt att det liksom finns de här vallarna. Ja. Och då kan man ju spela redan innan, säger det är inte krattat. Du får lyfta bollen och kratta själv om du ligger i en sko. Du får göra det rent innan du slår. Det kan man ju köra. För att de ska ju vara krattade. Ja, om det inte är krattat, så kan man vara snäll. Om de ser ut så här, då kan man säga, okej, när någon av oss hamnar i en bunker så får du lyfta den och liksom göra fint. Då har du ju precis de förutsättningarna. Om man spelar match kan man ju komma upp med vilka regler som helst. Ja, det tycker jag är fair. Bra. Jag spelade ju faktiskt ner i Torekov när de hade sådär också. Inga kratter i bunkrarna. Ja. Då bestämde jag vilket jag får göra rent liksom, och lägga rätten om den ligger där. Ja. Ja, men det är lite om man spelar sällskapsgolf, man hamnar i en torva på fairway, så lite knackigt. Ja. En fin line. Det är sällskapsspel. Ja, fast just det är känsligt nu för tiden med världshandikappsystemet här, när det allt ska reggas. Ja, det är ett problem. Ja. Det är ett problem. Då får man play by the book, minsann. Mm. Det finns stenar på golfbanan. Det finns stenar på olika sätt. Det finns naturreservatstenen. Det finns den dekorativa stenen på Jack Nicklaus Ullna. Det finns stora klippblock mitt i fairway som är på blå slinga på Umeå GK. Vad tycker ni om stenar på golfbanan? De är inte överdrivet mycket i spellinjen, de här exemplen. Ni kan gärna fridroppa och plikta dem lite olika. Tänker jag Lunds akademiska där, hål 14-15, har de såna här naturreservatsmurar som korsar fairway. Vad tycker ni om stenar på golfbanan? Det finns ju ändå en risk så här, men och sen är det också väldigt vackert. Vi börjar åt andra hållet nu då. Mitt i fairway, stenar, det är jag inte förtjust i alls. Det kan jag säga direkt. Men å andra sidan, hade det stått ett träd där så hade man ju kanske godkänt att det hade varit okej. Okay, liksom. Det har jag ingenting emot. Är det ricochén liksom, som är det jobbiga? Det ett också. Bra slag ska ju primera sig alltså, om den är mitt i. Liksom. Jag tycker inte att man ska bli straffad på det sättet. Det går. Nej, det är plikt för mig alltså. Mm. Sen är det snyggt med lite såna stenanordningar i kanterna på banor och sådär. Men mitt i fairway finns det. Är den i den här stora, är den mitt i där du troligen spelningen. Hamnar? Ja, jag har ju slagit bollen dit. Ja, du har det, absolut. Okay. Men det är ju ett dåligt slag kan vi säga. Det är ett dåligt slag. Ja, men det är också det är en lite så här hogsback grej för att det är väldigt lätt att det studsar in och lägger sig bakom stenen. Så också. Tekniskt sett behöver det inte vara dåligt. Det är jättemycket plats åt höger, hålet är kort. Du ska placera en järn femma höger om stenen. Ja, men då är det väl okej. Ja, då är det väl okej. Ja. Ja, jag ger det inte plikt. Fridropp. Tycker jag. Ja. Men jag håller med om man går med grundregeln att ett bra slag ska vara inte där. Ja. Den är ju mitt extremaste exempel. Den är ju nog så pass... Den har inte ens Tigers publik kunnat flytta på. Den här kända när de puttade båten. Mm. Ja, okej. Okay. Var det plikt och fridropp? Eller? Ja, plikt. Ja, och fridropp. Ja, men jag har nog fridropparen också. Du slår du dit för att skylla dig själv. Ja. Tycker jag, ändå. Ja, för, och Ullna är ju intressant, för på ettan är det väl sten... Nej, det är en klipphäll, va?
Ja, klippel. Ja, för det är också det är ytterligare en grej det här när man frilägger en klippel och så kan det studsa åt alla håll och kanter. Det är alltså jag tycker estetiken är ändå. Men Skaftö har ni spelat där? Nej, tyvärr. Nej. I sommar ska jag. Skaftö, det var ju Skaftö Open där. Ja. Och där, det är ett av de här hålen som är 90 grader och klipphäll till höger. Och det är så att man kan, Kinhult, jag vet att Frida snackar om att hennes bror och Frida, de slår gärna över det där. Men jag lyckas slå lite till höger och den är helt borta. Det är alltså en hög, säkert 3 meter hög klipphäll. Mm. Och så ska du spela mellan då 2 klipphällar och sen så 90 grader till höger. Ja. Så att, och så säger de, ja, men hemma, är du ja, hemma, det här är du duktig så slår du en drive överallt. Ja. Men slår du den driven lite dålig, ja, men då är den nog uppe på klipphällen. Och grejen är att du kan inte gå upp och kolla. Nej, du kan liksom inte... Nej. Ja, så du borde egentligen spela, ja. Men de har ju gjort det där sen de var små, så det vet jag inte. Ja, ja. Det är ju något hål uppe i Kungsbacka också, var det uppe. Där har de den där korta par 4:an där uppe. Där har också någon sten mitt i och en klipp. Det känns där. Man kan driva Orusbanan, för Orust har ju någon sån här dogleg runt en liksom stor klippa, flera stycken på den banan. Mm. Vad jag tänkte på Skaftö, det är ju i och för sig, du spelar ju inte så mycket Nordic Golf, det kommer du göra såklart. Jo, det skulle jag göra den här sommaren. Ja. Men för den är väl flyttad till augusti preliminärt, va? Ja, den är flyttad. Ja. Ja. Skaftö Open då, pratar vi om. Ja. Den har fått ett nytt namn nu, för att den blev flyttad. Det är någon sponsor som har kommit in. Jag är inte helt uppdaterad. Nej, men jag bara såg att den var flyttad från. Den skulle vara Kristi Himmelfärdshelgen flyttad till sista helgen i augusti, tror jag. Så förhoppningsvis så spelas de här i Norden i alla fall. Förhoppningsvis. Ja, om man säger att de stänger in bara så att man kanske kan spela mer lokala tävlingar. Så har vi i Sverige ganska tur för att det finns då Skaftö och sen så Tegelberga om den spelas. Eller det fanns ju ett bra schema. Ja. Ja, Nordic Golf Tour är då. Man blir... Men du, tror du, Ladies European Tour, tror du är helt kört för i år, eller? Jag vet inte, jag vågar inte säga någonting. Men det är ju någonting som jag har funderat på är att låt säga att vi kan resa, Norge kan resa, Danmark kan resa, men Italien och Spanien inte kan resa. Då är det taskigt att öppna Europatouren. Och det är väl där, ja, där är det där är lite svårt då. Men jag hoppas ju såklart att vi ska spela, men det känns väl som att hälsan först. Ja, såklart. Såklart. Vi ska ta och titta på ett citat från Sir Nick Faldo. Här intervjuade Golf Monthly så sa han att han skulle vilja säga att driver huvudstorlek minskades lite. Och förr i tiden så fanns det en handfull bra drive, alltså vad heter det? Drivare av bollen, säger man inte på svenska. Men ni fattar vad jag menar. men nu är det ju en handfull som är dåliga på slå driver. Men förr var det ju en kompetens. Det var ju Greg Norman bland annat. Det var ju den enda som kunde slå en driver från fairway till exempel. Mm. Och sen så säger han då att vi ska vara tydliga här. Han pratar om att det bara proffsen det här gäller. Vad tycker ni om en sån idé? Han säger ju inte att det ska vara Persimmon driver. Det är ju en liten elak bild. Men vad tycker ni om man skulle gå ner från det här huvudmåttet lite grann? Ja, vi är på fridropp och plikt. Fridropp eller plikt? Ja, vi pratar om lite annat. Vi är fortfarande kvar i fridropp eller plikt. For professionals only. Är det ja, exakt. Bara för proffsen. Ja. Nej, jag tycker väl inte det. Det är ju klart det har varit roligt att titta på, men det är ju kul att de spelar på samma utrustning som vi gör. Det är ju... Nej. Vad säger du? Plikt till Sir Nick då? Ja. Plikt. Ja. Ja, men alltså, nej. Det ska vara samma. Ja, men det finns ju regler som är... Alltså, backa inte nu till förr i tiden. Liksom. Då kan man ju backa massa saker i alla idrotter. Nej, kör på det. Ja. Men begränsa utvecklingen nu då. Men backa det inte, tycker jag. Det håller jag med om. Att man inte, behöver inte. För att de pratar ju redan om att utrustningen har gått så långt så att vi spelar ju för bra golf för golfbanorna. Mm. Om man tittar på ett Augusta till exempel. Så. Ja, exakt. Jag håller med. Det blir... Vad blir det då? Plikt för Sonic allihop. Fridropparen är pliktad att han retweetar sig själv också där av någon anledning. Ja, men det var bra. Vi hade också här, oj vad mycket, jag driver huvudet max 400 cc. Tittarna är in här direkt. Så. Bra. Bra. Spräckte läppen i lördags efter en stenträff, skriver Mats och plikt efter den händelsen. Ja, det är ju det läskiga med stenar. Yep. Jag kommer ihåg en gång i Nederback Challenge när...
Peter Hedblom kommenterade så här, det här slaget är livsfarligt. Det var en sån här liten asfaltskant på kartpaffen. Mm. Och han sa, det är stor risk när han försöker hålla den här under grenarna för att ha en chans att han träffar. Och han träffade den. Och så rakt in, och det är som 100 kilometer in, fast då i en läktarstålkonstruktion. Men det kan ju... Oj. Och de står ju som vanligt så här, publiken. Mm. Mm. Publiken, ja, var läskigt. På med solglasögon. Swinget skriver här också, nya handikappsystemet funkat dåligt och det är ju stängt den 23. Det tog ju du upp med mig igår att det skulle vara någonting vi kunde prata om. Men det har inte funkat så bra, men vi har pratat så mycket om det, känns det som. Didriksson och West Sweden ska haft öppen 28-30 augusti, skriver innanför repen. Där fick vi det. Där fick vi det. Bra engagemang, gillar det. Ja, jättebra. Golffamiljen med Peter Hansson i spetsen har startat en insamling till stöd för Karolinska institutets forskning i kampen mot covid-19. Och så har han skickat utmaningen vidare i sociala medier. Vi ska bara kolla på lite klipp jättekort här. Idag tänkte jag göra en svår utmaning för att belysa en ännu tuffare situation. Det här slaget slår jag för Golf Unite. Det är ett initiativ som stöder Karolinska institutets forskning i kampen mot covid-19. Det som är så sjukt det här är, jag spelar ju en pro-am där, det här har jag berättat flera gånger, men det var två duktiga SKT-spelare med en vänsterklubba som inte ens träffar bollen. Mm. Och att de ändå ställer den på tån och gör det här tycker jag är imponerande. Det var mer en ursäkt för att visa det slaget. Jättebra initiativ av Peter Hansson såklart, och ni får gärna stödja Karolinska institutets kamp såklart. Har ni blivit utmanade än? Jag tog med några stycken. Kommer du tillbaka en gång till? Skicka med er. Jag kan utmana er nu. Kan ju swisha ni behöver inte slå ett vänsterslag. Det gjorde inte jag. Jag körde en Happy Gilmore för att det skulle gå snabbt från att jag pratade till bollen. Jag tycker det blir sån lång gör när man ska stå över bollen. Jag utmanar er nu. Ja, det är bra. Era sociala medier. Vad kul att ha er här. Det är som vanligt i de här nedstängningssidan. Ett halvt manuskort vi inte hinner med, för nu är programtiden slut. Oj, är det så? Så det är som vanligt, och det är för att ni är så grymma. Stort tack för att ni kom. Kul att ha er här, hemvändare och allting. Tack. Och stort tack för att ni tittar, var med oss här i flödet också. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej, hej! Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.